program på TV längre för. Kan lika ett litet. Han är grymt bra. Vi befinner oss i Elfa-butiken, den nya Elfa-butiken. Det är en torsdag, klockan är 16.15. Vad för datum idag? Det måste vara den femte, tror jag det är. Femte eller fjärde maj år 2005. Så här ser den nya kassadisken ut. Vi tar en titt här bakom kassan. Och här har vi två kassaterminaler. En blomma. För övrigt, tittar ut genom fönstret. Här har vi en trän om kameran klarar av det. Och den är rödmålad nu med en Elfa-flagga. Vi vänder på den så här. Vi ser hur det ser ut. Ganska fint väder idag, lite mulet. Tillbaka in i butiken. Här är nya entrén. Vi går runt entrén. Det är lite stökigt just nu. Ska väl så småningom dammsugas här. Här har vi larmet. Och här är tanken att kunderna ska kliva in. Nya fina entrédörrar. Vita. Och här kommer vi förmodligen ha lite erbjudanden och sånt där. Ni kan kliva in och kan se vad det finns för god saker här. Och längst bort så ser vi Henrik och Uffe. Som jobbar som matan och är jätteglada. Och Johan i mitten på korridoren. Vi går och tittar lite grann bakom diskarna här. På höger sida har vi lite dataprodukter, datakablar, nätverk. Här har vi lite ficklampor på denna sida. CD-skivor. Just det, vi ska titta på den här nya fina skärmen. Som kan användas som datorskärm eller tv-skärm. Och här är tanken att det ska gå reklam för Sovida. Det är Sovida-hörnan. Lite längre bort så ser vi lite nätverksprodukter. Switchar, hubbar och sådant. Nu går vi tillbaka mot servicedisken och här står Camilla och plockar och hennes telefon ringer precis. Johan står och letar efter någonting där borta, ser vi. Och längre bort så har vi lite folk här. Erik jobbar med verktygssidan. Vi går runt här. Och här är första kassa. Kassa nummer 1, nummer 2, nummer 3. Och på den här skylten kan man se vilka könummer man har. Och Erik som snart ska sluta här, han har någon månad kvar. Innan han börjar jobba på Ericsson, sitter framför kassa 7 och letar. Ja, vad gör du Erik? Ja. Insektsmejselsaft för 1200 spänn. Mm. Lycka till. Och här har vi lite fina oscilloskop som Erik satte upp här om dagen, eller hur? Mm. Just det. Johan. Ja. Kommer svänga nu. Skämtar du med mig eller? Jag skämtar dig i april då. Kostar de här prylarna? Ja men det där är ju... 700, 500, 908. Excelite. Ja. Ja. Quality. Skönt förpackning. Ja, det är amerikansk kvalitet. Det är som om buskan. Man utnyttjar bara vänster. Nu går vi längs innerväggen. Här har vi verktygsdisken.
på höger sida, tejp, lysrör. Halogenlampor. Och på vänster sida har vi diverse verktyg, nycklar och så vidare. Lådor på höger sida. Och där kommer Camilla gående. Hon har varit ute i vårt nya fina kontor. Och Johan håller på och letar nu. Det gäller det här att märka upp alla produkter. Artikelnummer och lagerplats. Här har vi lite kretskort. Och våra motstånds- och kondensatorsatser. Och längst bort, närmast kontoret, det som ska bli kontor här, har vi lite antennprodukter, batterier till mobiltelefoner och så vidare. Och nu är vi tillbaka vid entrén, vid utgångskassan. Reser kameran en bit upp så vi kan se en vy över hela butiken. Så där, så jag vet svep. Vi ska ta oss en titt också på det nya kontoret. Hur det ser ut och konferensrummet. Det är alldeles vitt nu. De har precis gjort i ordning golvet. Här är kaffebryggaren. Och här är lite folk som jobbar i laget. Det är Elis som sitter och plockar en order. Hej Elis. Hej. Hur är läget? Nej, jag är helt chockad idag. Ja. Ska du säga hej till framtiden? Vem vet? Hej till publiken. Fantastiskt, den här kameran kan man vända och sen ändå hamnar bilden rätt. Så. Det blir vi ska göra en liten film här. Nej men gud, du filmar, är det ingen ljud på? Jo, det är... Hej Karin! Vi är inne på 6 minuter. Jag har varit ute i butiken och tittat hur de jobbar där. Jag har inte hållit smugit med dig innan jag själv då. Så här har vi konferens. Rummet. Vi ska öppna dörren där. Så här ser ut där. Just nu ingen inredning alls. Vi tar lite långsamt här. Så ja. Och så går vi in i kontoret. Också nästan ingenting alls här. Ja, golvet blev jättefint eftersom de gjorde ordningen igår. Och här har vi Qmatic-datorn. Som ska sköta vårt kösystem. Vi tar en vy ut genom fönstret. Det är början på maj. Lite kyligt ute just nu. Det kommer förmodligen bli varmare om någon vecka. Och invigning av den nya Elfa-butiken blir nu på måndag klockan 8.00. Så här ser parkeringsplatsen här utanför. Och där har vi någon som jobbar med dörren, ser vi. Och våra flaggor. Då går vi tillbaka. Här är tanken i det här utrymmet där vi har kaffebryggan och diskmaskin och kylskåp att det ska bli lite fikarum för personalen. Det kan bli ganska trångt. Här har vi för detta meckrummet. Ja, det ska väl fortfarande vara meckrum. Kassaskåpet där kontantkassa förvaras. Datorracket där vi har våran server Sandra. Vi tar en vy på den, lite dammigt här inne just nu. Och här går alla förbindelser till Elfa i Väddesta, telefoner, allt möjligt. Ja, det var lite kablar det. Så. Ska vi se om vi ser någon mer Elfa-medarbetare än Elis som är ute och jobbar. Ja. Vi har haft mycket att göra hela dagen och nu på eftermiddagen har blivit lite lugnare. Och Elis, ja, lika flitig som tidigare. Ja, postchauffören var här och jag insåg att jag hade glömt plocklistorna, så min hjärna är inte så flitig idag. Tillbaka in i butiken. Nu tar vi mitten, höger sida av mittengången. Mm.
där kommer Malin gående. Hej Malin. Hej. Här är Ulf. Nej, jag håller på med det. Ulf gömmer sig. Så, vi fortsätter mittengången. Går förbi Erik som plockar upp, märker upp Dymo. Och nu är snart 10 minuters inspelning här som vi ska avsluta. Simon ser vi längst bort. Hallå Simon. Hej hej. Simon, vad håller du på med för något? Så. Just det, jag skulle kolla vad det var för datum idag. Jag tittar på datorskärmen här. Det är onsdagen den 4 maj och klockan just nu är 16:28. Vi får se om det kan fastna här på filmen. Oop, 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 oop. Där har vi klockan. Ja, kanske för dålig upplösning. Så sätter vi stopp för idag. Där har vi inspelat i den nya Elfa-butiken. En torsdag. Nej, inte torsdag. Det är en onsdag eftermiddag, ja. Hej då!